på era platser. Efter Fredriksson i försöken i morse när han blev svensk juniormästare gjorde en stark singling på 2.01.66 och Petter som har visat en bra form här under våren och försvann sommaren. Han simmade 200 ryggsimmar bland annat i Arena Pro Swim Series i Mesa, Arizona. Det gjorde han i april och då gjorde han på 2.00.72. Och frågan är, kommer han kunna utmana det svenska juniorrekordet här nu som has av Axel Pettersson är satt i april 2014 vid 2.00.41. Och den öppningen han gör här, hur ser det ut? Den är faktiskt 3/10 av Pettersson från 2014 och med hans säsongsbästa. 3/10 från rekordet, så det håller vi ögonen på när vi vänder vid 100 meter med Fredriksson i topp och där vänder han efter 58 och 60, då ligger han några tiondelar bakom juniorrekordet och även då det svenska rekordet. Det skiljer inte så jättemycket mellan det svenska rekordet och juniorrekordet, utan det är då Petter Fredriksson som håller täten och bakom Petter så ligger upp jordårsmästaren Christian Kron. Han har gjort en 59-37 och så har vi med tungsimmaren Fabian Bergman där ute på vana 7 och nu blir mot 150 meter. Då har de fortsatt kämpa på varandra, Fredriksson och Kron. Det var alltså de som blev etta och tvåa förra året, men i omvänd ordning. Fredriksson i topp och vid 50 meter kvar, ja, det går det klart mycket snabbare än det gjorde 2016. Det är 3 sekunder snabbare nu och vi får se hur snabbt det går på slutet. Vi märker att lite grann och fortsatt från Petter Fredriksson. Petter Fredriksson den svenske mästaren på 200 meter ryggsim. Han glider ifrån och tiden var han landar på 2.00.63. Och det är ett nytt mästerskapsrekord.